började då var allting så på liv och död på något vis. Det var så otroligt allvarligt och viktigt. Allt var så viktigt med. Men hade jag vetat i början vad vi fick ge och vad vi skulle igenom så hade jag nog aldrig gjort det. Du som person är så i kontraster hela tiden tycker jag när jag har funderat över dig och läst om dig och sett det som du har gjort. Om man träffar dig så här så är du ganska, inte blyg, men man får ingen känsla av att du är den här personen när man ser dig på scenen. Nej, men det är verkligen två människor och det har alltid varit så. När jag går ut på scen och man står inför tusentals människor, det är en helt annan människa än som sitter här. Vad är det för människa? Nej, det är en jäkligt stark kvinna som bara ger allt och jag älskar den sidan hos mig själv och för där får jag verkligen utlopp för allting man kan bära på. Men hur känns det inuti? Jag såg till exempel, jag tror det var på någon turné när ni var i Buenos Aires var 120 000 människor som stod framför dig. Ja, det går inte med ord att beskriva hur det känns. Det är liksom... Samtidigt så känns det som det är overkligt. Alltså, när man väl är i det så är det en sån kraft och det är nästan som jag kan tänka mig ett väckelsemöte. Men det blir helt fantastisk magnet liksom. Och sen när det är konserten är över och man sätter sig i sin lov så är det precis som att man har sprungit världens maratonlopp. Det är underbart. Men nu, när då hela turnén är slut och man sitter hemma igen och ser tillbaka så känns det så som det var på film. Alltså det är en otroligt speciell känsla. Mm. Det är inte verkligt. Nej, ibland får man känslan av att det var en annan värld. Alltså. Och mitt i det här så har du beskrivit så mycket om hur du också fylls av någon slags tomhet och ensamhet på ditt hotellrum när du är ensam. Ja, det är ju tack och lov blivit mycket bättre för jag har lärt mig att handskas med det bättre. Men det beror ju på att jag är lycklig idag. Eller att jag har ett bra förhållande, jag har familj. Att min bas är vad ska man säga, stabil. Under Joyride-turnén då var jag mitt i en jättekris med mig själv. Och då blev det väldigt jobbigt att ligga ute så och turnera och ge massa kväll efter kväll när man inte är i balans med sig själv. Mm. Så det var ju mycket, mycket roligare på den här sista turnén vi gjorde nu. Crash Boom Bang. Där du hade familjeliv? Ja, de var ju med hela tiden. Både Micke och Josefin, det var jätteskönt. För de ger ju mig så mycket stöd och styrka. För det fanns turnéer där Per hade med sig sin Åsa och de var jätteförälskade och din ensamhet blev ännu större. Ja, det blev väldigt påtagligt då när man inte hade någon. Eller det blev man ju ännu ensammare klart. Men å andra sidan, tack vare Åsa och Per som jag känner så väl. De har ju stöttat mig jättemycket och hjälpt mig otroligt många gånger. Och så när det har varit jobbigt. Så att de har ju blivit väldigt nära och goda vänner också. Det verkar nästan som din solokarriär har blivit din dagbok får man en känsla av. När du har haft de här lite grann kriser som du har beskrivit så har texterna som har kommit sen efteråt blivit som dagboksanteckningar känns det som. Ja. Framförallt Ständiga resan var ju det verkligen. Men det var en 4-årsperiod och mitt i egentligen vår jätteframgång med Joyride. Så det blev ju en slags terapi eller vad man ska kalla det för. Skriva av sig där. Och det gör jag ju fortfarande men det går ju vågor. Jag skriver mycket... Inte var dag kanske, men i en bok jag skriver händelser eller var vi är och vilka platser vi besöker. Sen skriver jag faktiskt lite dagbok till Josefin också. Att i vår relation, att hur hon ska liksom känna mig nu när hon är så liten. Så det är så svårt ibland att förklara hur man känner. Men att jag vill att hon när hon blir stor ska kunna förstå mig hur jag hade det under den här perioden. Så jag skriver nästan mer till henne än till mig själv. Och det är rätt roligt. Fast nu lever du i... en familj, du har en bra relation med Micke och du har Josefin. Kommer det bli några sådana där texter mer som ju många människor har tyckt om med dina solo? Ja, elände. Du är alldeles för lycklig nu för att kunna skriva sånt där. Jo, det är klart. Det är mycket... Tyvärr har jag tyckt det varit lättare att skriva när man har mått dåligt. Men å andra sidan så är det ju en konst att försöka skriva om glädjen och göra det på ett värdigt sätt också.
Så vi får väl se vad nästa platta blir. Jag vet inte, jag håller på att samla. Du har varit så utelämnande och har skrivit så mycket om din ensamhet. Du har skrivit om dina misslyckade förhållanden. Det finns ju ett mod i det här också att våga lämna ut sig själv som du har gjort. Varför har du gjort det på det sättet? Därför man blir väldigt stark i det här jobbet. Man är tvungen helt enkelt och man vill hålla på med det här. Och jag tycker det är viktigt också att folk ska se att man är en rätt så vanlig människa bakom hela den här vad ska man säga, kändisfasaden, eller vad man ska kalla det för, eller offentliga personen. Och det är klart att det var en tid där jag hade svårt för att prata om, när det blev för privat blev jag väldigt stängd och sådär. Men sen så kände jag att jag var mogen för och blev väldigt stark av all framgång och allt man går igenom. Och plötsligt så kände jag att jag kanske kunde vara en hjälp för andra människor som mår dåligt eller går i terapi, eller att se att någon annan i min situation kan också känna likadant. För folk tror att vi lever kanske bara i glamour. Men dina föräldrar levde ett oerhört slitsamt liv, får man intryck av. Jo, det har de gjort. De har jobbat väldigt hårt och fött 5 barn, min mamma, och jag är minst då. Så att jag tror nu att jag är den som har fått det mesta av deras tid. För de hade ju, eller min far innan han dog så hade han ju, när han var pensionär, och då hade han ju tid för vårt musikaliska samarbete. Vi har ju hemskt roligt ihop. Jag har ju lärt väldigt mycket av honom. Så att, och det är så himla tråkigt att inte han får se den här framgången som vi har haft. Det hade han gillat. Han dog innan du riktigt slog igenom. Ja, flera år innan. Men din framgång har haft också ett högt pris nu när du har fått barn och du har familj, din egen familj. Så tvingas du bygga murar för att hålla fans och nyfikna utanför. Ja, det är väl inte så dramatiskt, men det är att vi ändå man får liksom hålla en viss distans till, för det finns tyvärr en del människor som inte förstår riktigt att man vill vara i fred ibland och som kommer från nära in på en, och då måste man ändra om sin port, flytta den ner längre en bit ifrån. Men det är också något man lär sig leva med, och jag måste säga att bo i Sverige är jag väldigt glad för att vi gör, för att svenskarna har otrolig respekt och känns bara som ett stöd, tycker jag, när man kommer hem och man har rest mycket. Så tycker jag att det är så härligt att komma hem till Sverige, och det är också något som man uppskattar mycket mer nu, eller förstår mycket mer nu vad ens land betyder. Som folk frågat oss, jag vet inte hur många gånger, om vi ska flytta och ni betalar så hög skatt och allt det här. Men det handlar inte om det, utan det handlar om att trivas och må bra. Och jag menar, pengar är ju mycket, men det är ju inte, jag blir ju inte lyckligare av, vi har ju allt. Vad kan jag mer begära? Vi bor i mitt land och då betalar jag gärna mycket skatt som helst. Och att det har inte med... men man förstår mycket, mycket mer nu vad Sverige betyder än för 10 år sedan. Men om du beskriver då, för att vi som bor här har lättare att förstå den enorma popularitet som ni har. Vad händer till exempel? Vad hände när ni landade i Buenos Aires och mötte människor? Hur var det? Det är totalt kaos. Det är liksom hysteri. Vi kan inte gå någonstans. Det är... är det inte fans som är i vägen så är det ett pressuppbåd utan dess like. Och vi kan inte gå utanför hotellet. Jag kan inte gå någonstans och handla som jag älskar Buenos Aires. Där finns så mycket så här gamla antikvitetskvarter och sånt. Jag älskar att gå och titta på gamla möbler. Det är nästan omöjligt. Ni fick ha livvakt? Ja, då måste vi ha. Liksom. Och vilket gör att man väcker ännu större uppmärksamhet. Så det blir ju bara... Det var någon som sa att du fick göra handpåläggning på... Ja, det har hänt så. Ja, och sen tar de på så sånt och tycker vi har konstigt hår och sånt. Jag lägger runt i Kina, det var ju också så att de... Nej men, vi måste få ta på det, ni är ju snälla människor. Ja, varför skulle vi inte vara? Nej, men alla som kommer från väst, vi är från helvetet och sånt där. Människor som hade uppfattningar om människor från väst som var någonting fruktansvärt. Att det var något man skulle akta sig för.
det är väldigt märkligt. Och de var då förvånade över att ni var vanliga människor? Ja, att vi är trevliga och vara. Liksom. Kina var ju, måste ju ha varit en speciell upplevelse. Ja, det var det. Hade du några betänkligheter att uppträda i en diktatur som Kina? Nej, det hade jag inte, även om jag är självklart... jag tycker inte att man... jag menar, om vi har spelat i Peru, vi har spelat i Sydafrika, alltså jag menar i länder där det är mycket problem och mycket diktatoriskt, om man ska säga. Och där det har hänt massa fruktansvärda saker, men jag får inte ihop det här med att vissa tycker hur kan jag åka dit och spela när läget är som det är. Men de 14 000 som kommer så över konsert, och i alla fall 6 000 av dem var studenter och unga människor, kineser. Den glädje och den kraft som vi såg i de ögonen, trots all militären emellan oss och publiken som var jättejobbig, tyckte jag som artist. De är ju så vana vid det, men de bröt ju igenom. De sjöng, de dansade. Precis, militären hade inte en chans. Och det är som sagt glädjen liksom bara fick ju jättestor plats. Va? Och det tycker jag är viktigt. Varför man kan ju inte, då skulle vi ju aldrig någonsin kunna glädja någon. Och alla de som gillar vår musik eller har följt oss genom åren. Då ska inte de få en chans att se oss stå och spela, för att man snackar om diktatur om man skulle bojkotta kulturen. Det tycker jag, det är fel. Men när man hör Per tala så njuter han av framgångarna så där väldigt tydligt, och du reserverar alltid lite och säger att det är också ett pris. Ja. Och så pratar han om hur härligt det är att ha pengar, och då känner man igen att du börjar lite grann. Det är klart att du får ett bekvämare liv när du har pengar, men jag har ju sett men jag vet ju det att inte ha några pengar till exempel också. Jag vet hur det är att inte kunna handla mat. Jag har varit med om när jag var student, och liksom man kämpar i olika band och höll på där. Så att har du också växt upp så under förhållanden när ni har pratat mycket om hur får det att gå ihop dina föräldrar? Ja, det var rätt tufft. För vi var ju då 5 barn, så att man fick ju verkligen snåla på allting. Hur mycket har du tjänat på Roxette och på din egen karriär? I pengar? Oj, jösses, det får du fråga Janne Berg med. Det är han som håller det. Ingen aning. För det är ju ett sånt omlopp också i utgifter och turnéer. Och, ja, vad är du god för? Det vågar jag inte säga. Nej, det har jag ingen aning. Du har kommit från en arbetarfamilj och du har sett vad det livet innebär, och du har talat om dig själv ibland som feminist. Och har du fortfarande en fot kvar där? Har du klappar ditt hjärta fortfarande till vänster? Jo, jag bara tycker just nu är helt förvirrande när det gäller politiken i Sverige. Jag tycker det är jättejobbigt. Jag röstade inte i sista valet för att jag visste inte vad jag skulle rösta på. Jag kände mig helt vilsen. Jag tycker det var jättesvårt, jättejobbigt. Så jag känner inget förtroende, och jag hatar att säga det. Det är jättetråkigt, för det måste man ju ha för sitt politikerna. Men jag tror många med mig i Sverige nu de sista åren har varit så förvirrat och så... Jag vet inte, jag hoppas att det blir bättre. Jag tänkte på en kontrast, en bild som jag vet inte om det stämde. Att ni hade en ny Mercedes som blev söndersparkad eller förstörd. Ja, den lyckas vi redan, men det får man ta. Men din kommentar då, om den stämmer, var att du tyckte det var tråkigt för ni var glada över bilen, men att du kunde förstå de som gjorde det? Ja, det kan jag. Jag kan förstå de som är så frustrerade och mår dåligt. Jag menar, sparkar du hellre på bilen än att slå ner någon människa? Kan du känna till och med dåligt samvete för dina framgångar och dina pengar när du har den bakgrund som det här? Nej, för den har jag arbetat så hårt för, och den är jag så stolt över. Så den tänker jag inte ha dåligt samvete för, det var ju hemskt. Nej, tvärtom. Du kan njuta? Ja, visst, jag njuter verkligen av det här. Och jag hoppas bara att det kan ge ännu mer kraft. Ja, man kan utvecklas ytterligare och göra mer för musiken och för kulturen. Hur hanterar Micke det här att det är du som står i centrum, det är dig människor tittar på och pratar med, och så dessutom är det du som
står för en stor del av försörjningen, måste man säga. Nej, det tar han väldigt bra. Han har ju ett eget liv och är liksom, jag menar, pengar för oss, jag menar, det är så mycket andra saker som är viktiga i vår relation än pengar. Så att det är något man gärna vill ha klart för att kunna bo bra och klara sig, att kunna äta och dricka det vin man vill ha eller på krogen och så. Men det är ju inte, menar, det centrala i vår relation är ju vår kärlek och vår kommunikation och vår, vad ska man säga, vi arbetar mycket ihop också. Vi stöttar varandra, skriver musik ihop ibland och har otroligt många gemensamma intressen. Så att det är klart att han kanske är väldigt trött på ibland. Så att när vi går in i en affär till exempel så är det ofta alla vänder sig till mig liksom, för att de känner igen mig då. Trots att han kanske ställer frågan, har ni det idag? Ja, det har vi. Och så tittar de på mig och det är jättejobbigt många gånger. Men å andra sidan är det, och han är också växt in i det här. Va? Och idag har han ju, tycker han är jättekul att följa oss. Och han är ju jättebra rådgivare och stort stöd. Så att, och är mycket kritisk också. Så att, men det gillar jag. Det är skönt att ha någon att diskutera med. Och att man inte alltid tycker lika heller. Det finns en låt på den ständiga resan som, om jag minns rätt, som är väldigt positiv. Och den förstod jag måste handla om när du träffar Micke, eller i alla fall den känslan av att... Till sist. Ja. Jo. Det finns en väg ut även där som det känns att det är något nytt som är på gång. Ja, visst. Nej, det är det. Den kom verkligen i grevens tid. Låten, för jag var nästan klar med plattan. Och vi träffades precis i samma veva som jag höll på att jobba med låtarna och förbereda det. Så att det var ju en otroligt fin avslutning på det arbetet. Vad hände med dig när du fick barn? Egot blev ju mycket, mycket mindre till att börja med. Vilket var väldigt skönt. Du slapp med navelskåderi? Ja, att man plötsligt är man tvungen att se på hela livet genom hennes små ögon också. Och det är viktigt, tycker jag. Men framförallt verkligheten blev ju så tydlig. Det är väldigt lätt, om man har så mycket framgång som vi har, att leva i en väldigt sluten värld. Men att få barn, det plötsligt, det är amning och det är sen ska hon börja på dagis och jag menar det är ute i samhället. Recensioner som du får, är det inför när ni släpper en platta, är det viktigt för dig vad det blir för recensioner, eller kan du hålla distans till det nu när ni har hållit på så länge? Det är mycket, mycket bättre. Eller jag talar inte lika allvarligt längre, men och jag brukar ge till Micke först. Du får läsa först, är det hemskt så vill jag inte se det. Så struntar jag i läsa. Nej, men för man lägger ju ner så mycket kraft och tid och man tycker så mycket om låten själv eller plattan och vad det är nu. Klart man vill att alla ska tycka om det.